uppgift 8 visar att vinkeln x är 30. Det skulle visa det. Så har vi vinkelsumma är x addera med 2x addera med 90. Det står 90 grader där. Är lika med 180 grader. Jag skriver vinkelsumma. Av en triangel. Okej, så har jag 3x. Addera med 90 grader är lika med 180. Så drar vi båda led med 90 grader. Så har vi 3x är lika med 90 grader. Vi drar med 3, så har vi x är lika med 30 grader. Då har ni visat redan.